Action. Vi är på bunkern, klockan är 18.20, jag är Shari. Och jag är Kajsa. Och jag är Dyveke. Jag är Gabriel och jag är kulturgeograf. Student. Arkitekt. Och praktikant. På tilt. Vad ser vi här då? Exakt, vi är alltså 50 minuter bort från platsen och vad känner vi? Det är ganska, liksom, det är lite svårt att hitta vårt mål, för bunkern är då den här dörren som står uppställd där borta och vi saknar information om det, men det är klart, jobbar man där så vet man ju vad det är, men vi har lite svårt att hitta. Och när det kommer till frihet så är det huset öppet men ändå ganska instängt. Vi går vidare till nästa steg alltså via entrén, häng med oss. Så 30 sekunder från och med där. Entrén då, när det kommer till samarbete, jämlikhet, om du kan samarbeta, sammanfatta allt det där. Alltså just här så är det ganska lite information, men om man går fram här några meter så kommer man till en plats där det finns lite affischer, det finns postlådor, det finns anslagstavla och man kan tänka sig när det är öppet där på det här kansliet så är det nog en mötesplats. Är det någonstans du skulle vilja spendera tid? Nej, inte direkt. Vill nog, i så fall är det här om man vill ha lite information eller på anslagstavlan, men sen så vill man ju bara gå vidare. Och jag skulle vilja säga att det finns lite möjlighet ändå att påverka med anslagstavlan och annat. Vi går vidare till plats för arbete som vi tyvärr inte ritade. Men det beror ju på att alla de här reklokalerna här är låsta och stängda. Så vi hade inte möjlighet att komma in i dem, så därför vet vi inte så mycket om dem. Nej. Utan det vi ser här är den här korridoren. Precis. Här hör vi även då musiken som spelas. Så det vi kan göra då är att vi inte kommer in på eller plats för arrangerade möten. Vad ser du, de här lokalerna, de här korridorerna? Är detta, när det kommer till påverkan, deltagande? Det kan väl vara att man, även, att man kan gå in här. De som är där inne kan ju ha sina arrangerade möten för de repar. Men att ha något samlat, något, säg något som kaffe, rast eller så här, eller kök, så är det inte. Och nej, så det är väl mest att de är låsta, de här möjligheterna för de som är här, inte för utomstående direkt. Exakt, och det där med frihet. Känner man sig fri här? Nej, jag tycker att det finns liksom ingen möjligheter att göra någonting. Man kan inte sätta sig ner någonstans. Kan det, finns inte, det finns en stol där. Okej, sista punkten. Du har plats för spontana möten. Är detta en plats för spontana möten? Vad säger kameramannen? Nej, jag skulle inte säga. Nu har vi förvisso toaletter här. Men överlag en ganska ogemytlig miljö. Känner inte att jag vill stanna här och prata med någon överdrivet. Känns som en sex helt enkelt. Det var allt från grupp 3. Vi ses i nästa avsnitt.